tack så mycket. Han vill höra sin vackra röst. Ja, röst. All right, publiken är med. Räkna högt. Publiken är med. Ja. Vänta, man. Är det här den bästa publiken i Sverige? Ja. Men nej, det där var inte övertygad. Är Göteborg bäst? Ja. Okej, det var så. Man bara tog mig igen. All right. Judges, you ready? All right. Poäng, let's go. 3, 2, 1. And it's over here. It's over here. B-Boys in and Town.